Vikingatiden, Elias och Leo. Men du kan ta den. Loke. Loke är en riktigt skum figur. Från början av jättesläkt med närmast fasta bror till Loden. Han är egentligen ingen gud, men han är mycket trollkunglig. Loke är gift med fridsamma Sigyn och tillsammans har de sonen Narve. Oden. Oden är den mäktigaste guden. Oden kom till Mimers brunn för att dricka av hans speciella vatten. Av det vattnet kunde han se in i framtiden och bli smartare. Men Mimer sa nej, jag ger dig vatten om du ger mig ditt egna öga. Oden kastade sitt öga i vattnet till jätten Mimer. Det var därför han hade ett öga. Tor. Tor är Odens äldsta son. Tor kan se arg ut, men han är aldrig elak. Han bor i huset Trudvang med sin fru Siv och deras barn Mode, Magne och Trud. Tor försvarar Asgård mot jättar och andra vidunder. Tors hammare heter Mjölner. Mjölner är smidd av dvärgen Sindre. Ymer. Ymer livnärde sig på mjölken från Urkan. Annars sov han mest. Ymer är den första jätte som kom till liv. Alla dessa verkliga väsen blev rimtusarna. Frostjättarna som sedan utvecklades till flera andra jättar. Yggdrasil. Vikingarna trodde att kosmos höll samman av jättelikt träd, asken Yggdrasil. I trädens grenar fanns olika världar. Skeppen. När man tittar på de vikingatida skeppen verkade det otroligt att de kunde resa så om de gjorde. Det verkar både små och bräckliga jämfört med dagens fartyg. Men vikingarna var både goda sjömän och hantverkare. Bostad. Under vikingatiden var det som andra tider. Man hade långhus. Husen såg likadant ut var man än kom. Hela huset var en enda lång hall med packat jordgolv. Det fanns en dörröppning men inga fönster.